Hej! Hej! Var bor du nu? Jag bor i Kalmar på Storgatan. Det Jaha. ligger nära centralstationen i centrum. Jaha. Du bodde väl på Öland förut? Ja, jag har precis flyttat dit. Jag har bara bott där en månad. Jaha, vad Men roligt. var bor du? Jag bor lite utanför Kalmar i Norrliden. Det är ungefär 4 kilometer norr om Kalmar. Jag har litet radhus där. Okej. Hur många rum har du? Vi har 5 rum och kök. Ja. Okej. Är det en våning eller två Ja, det våningar? är bara enplans radhus. Så ingen källare eller så. Nej, okej. Med lite tvättstuga och ja. Okej. Och liten trädgård. Väldigt Jaha. liten trädgård. Men jag har lite blommor och ett äppelträd. Så det räcker. Ja, det förstår jag. Jag bor ju i lägenhet Ja. på tredje våningen. En tvåa. Men jag har en väldigt fin balkong Ja, vad bra. där jag har morgonsol. Härligt. Ja, det är verkligen härligt. Och du har 5 rum, sa du. Har du stora rum eller små rum? Sovrummen är ganska små faktiskt. Men vardagsrummet är stort och köket är ganska stort också. Så i köket får vi plats med ett stort köksbord. Vi har ett stort fyrkantigt köksbord med 6 bruna stolar. Och sen i vardagsrummet har vi också ett matbord. Där har vi också 6 stolar så vi har många platser att sitta och Ja. äta på. Vad bra när ni har gäster. Ja, Ja. verkligen. Har ni Sen, ja förlåt. soffa och så där Ja, inne med? i vardagsrummet så har vi en soffa och 2 fåtöljer. Och framför soffan så står det ett runt soffbord. Och sen jag har ju ganska mycket böcker så jag har en stor brun bokhylla också. Och där har vi lite tallrikar och glas och sånt också. Och så det vanliga då, TV. Ja, det förstår jag. Det har ju nästan alla. Ja, men du när du flyttade från Öland sa du. Ja. Ja. Har du köpt mycket nya möbler nu när du flyttade till lägenhet eller? Nej, jag har faktiskt kvar samma möbler som innan, för jag tyckte om mina möbler så att jag behövde inte köpa så många Nej. nya. Så jag har med mig sängen och bor ju själv så jag har ingen dubbelsäng. Jag har en liten säng och så har jag en stor garderob i sovrummet och det är bra. Och i vardagsrummet så har jag dörren ut till balkongen. Där jag har ett litet bord bara och 2 små stolar. Och i vardagsrummet så har jag ju hörnsoffan som jag hade tidigare. Den är lite grå. Och så har jag en motionscykel också. Jaså, Ja. du cyklar inne? Ja, det gör jag när det är dåligt väder. För att motionera lite. Har du lärt känna dina grannar än? Ja, lite grann. Jag känner en av grannarna. Hon har varit hos mig och fikat ute på balkongen. Ja. Men annars så känner jag inte de andra än Nej. faktiskt. Jag har Nej. inte träffat alla grannar. Nej, det tar ju lite tid. Men du, vi ses. Vi ses. Hej Hej då. då!